Hej och välkomna tillbaka till dagens vlogg. Idag ska vi göra någonting jätteroligt och som jag har varit taggad på så himla länge. Vi ska nämligen börja renoveringen av min hall. Jag har ju ganska länge velat fixa där för att just nu så ser det väldigt tråkigt ut. Och vi har en garderob där som egentligen inte ska stå i hallen. Och den får inte riktigt plats. Det är bara så här massa olika möbler som är där som inte hänger ihop. Det är inte riktigt någon bra förvaring. Den enda anledningen till att jag satte ut garderoben där var för att jag behövde ha plats att ha mina skor och mina jackor någonstans. Det är liksom inte en bra lösning. Det har bara varit så länge. Så nu ska vi verkligen ta tag i hallen och försöka göra den så fin som möjligt. Jag ska visa er hur hallen ser ut just nu. Ni har ju säkert sett hallen 1000 gånger. Men för er som inte har sett den så får ni se den nu. Så här har vi ju då vår hall. Det är en ganska stor hall. Men det är liksom inte så här mycket utrymme till att sätta möbler. För här kan man ju liksom inte ha någonting. För här öppnas dörren till toaletten. Här kan man heller inte ha någonting. Och sen så är ju valvet här som jag älskar. Jag tycker det är jättefint. Så den platsen till förvaring som finns, det är ju här mot denna väggen och sen här mot denna väggen. Det blev ju ommålat här precis innan vi flyttar in. Det här är ju en hyreslägenhet. Innan det blev målat vitt här så var här en tapet. Målarjobbet kanske inte är det finaste som har blivit gjort här i världen. Jag tror bara man har målat ett lager för att man ser tapeten igenom. Och sen på sån här ställe så ser man ju liksom bitar av tapeten. Här är den här garderoben som inte liksom får plats. Den är ju alldeles så stor för att vara här. Det ser väldigt dumt ut att den står här. Så den ska ju bort. Sen den här möblen ska också bort. Den passar inte in i den här hallen. Den var jättefin i vår andra hall. Men här så ser den inte så fint ut. Den ska också bort. Och så ska jag även ta ner hatthyllan för att jag tycker inte att den är fin. Den är alldeles för stor liksom. Och vi behöver ändå inte den här förvaringen som är här uppe. Här har ni ju hallen just nu. Före renoveringen. Det första vi ska börja med det är att ta bort alla möbler därifrån. Och ta ner alla saker som sitter på väggarna. Helvete vad tung du. Aj, jag klämde fingret. Oj. Aj. When I'll be coming home. Then I'll be at your door. Jag ska ta och spackla igen hålen där hatthyllan satt. För att jag vill hinna börja måla idag. Och det här tar ändå lite tid för det här att torka. Så jag gör det nu direkt. Det här är vanligt växtspackel från Biltema. Funkar skitbra. Och en sån här skrapa. Också från Biltema. Jag tycker det är lättast att bara använda fingrarna. För att få in produkten i själva hålet. Och liksom man behöver inte fylla hela hålet. Sen så tar jag ut lite på skrapan. Och det är ju inte ett så stort område. Så jag behöver inte använda så mycket. Jag kanske kommer behöva låta detta torka, slipa ner det och sen lägga ett lager till. Det får vi se. När det har torkat. Jag gör inte det så jättenoga heller för att som sagt det är inte så noga gjort. Här från början och sen när vi flyttar ut så kommer vi ändå få måla tillbaka till den vita färgen och sätta upp hyllan igen. I plan to let you know. The longing of. Kom in, kom in, kom in. The wish I could. Woop! Aj! Vad hände? Jag får sparkla. Nu är allt borttaget. Här efter garderoben så var det en spik på garderoben som har förstört väggen lite.
Så jag behöver spackla där också. Nu kommer vi till en tråkig del och det är att maskera allting. Jag har köpt maskeringstejp på Rusta. Och ja, jag kommer bara sätta den runt om uppe i taket. Runt om alla listor. Både runt dörrar och nere vid golvet. Runt om hela valvet. Runt om eluttag och sådana grejer också. Jag har ju faktiskt även köpt sån här golvskyddspapper. För att jag, alltså jag känner ju mig själv. Jag vet ju att jag kladdar när jag målar. Det kommer droppa och det kommer stänka och ha sig. Så det är lika bra att lägga ut detta på golvet. Ta det säkra för det osäkra. Nu är maskeringen helt klar. Hela golvet är färdigt. Alla listor runt om alla såna här små grejer. Men nu får det faktiskt bli lite lunch för jag är jättehungrig. Nu så har spacklet torkat på den ena väggen där jag liksom inte fyllde i de här stora hålen. Så jag ska faktiskt börja måla. På vissa ställen. Jag kan ju måla alla tre väggarna förutom den där spacklet fortfarande behöver torka. Så det har jag gjort för att vi har ju två katter. Och för att de inte ska springa i färgen och få färg över hela pälsen och sen få färg hela lägenheten så ska de faktiskt få lov att bo i sovrummet och på balkongen. För vi kan stänga för sovrummet och så kan vi stänga balkongdörren. Så kan de springa ut och in från sovrummet och balkongen. Och det är en av de två platserna de är mest på i lägenheten. De är alltid i sovrummet. Så det jag har gjort är att jag har satt deras kattlåda här. Flyttat ut den här. Och sen så har de även fått mat och vatten här. Så att de har allting de behöver liksom. Och nu kommer hela Selmas värld förstöras. Vi ska få vara där, Selma. Den ledsnaste katten i stan. Jag ska gå över med ett litet sånt här sandpapperblock bara. Här där jag spacklade. Det var lite knottigt. På denna väggen. Det var lite såna färgknottror som stod ut. Här var någonting. Jag ska självklart ta på mig andra kläder. Jag får panik när jag ser folk på YouTube som målar i sina vanliga, liksom fina kläder. Jag slängde på mig gamla arbetskläder som jag har glömt att lämna tillbaka. Så nu blir det en liten färgreveal. Jag har ju inte berättat vad jag ska ha för färg. Men det är färg från Rusta i alla fall. Soft pink. Det var faktiskt så här att jag hittade en kulör som jag tyckte om från... Jag tror det var från Nordsjö faktiskt. Och så tyckte jag att den var jättesnygg och ville måla den i hallen. Men sen så gick jag in och kollade på färgkoden. Eller vad den nu heter. Och det var samma som den på Rusta. Så då tänkte jag att då köper jag den på Rusta för Rustas färg är bra. Det är bra kvalitet. Men det är mycket billigare. Så jag satsade på Rustas färg. Och så har jag även köpt ett sånt här set med en sån här man häller upp färg i. Och en roller. Sen köpte jag en sån här mindre roller. Jag har en mindre. Men den här fungerar inte mer. Eller den är täckt med färg. För att ibland så är det lättare att rolla med mindre roller. Jag ska även använda mig av en pensel på de här små ställena där det är lite svårt att komma åt. Denna färgen ser helt perfekt ut. Jag vill ju ha rosa. För att jag tycker om rosa väldigt mycket. Men jag vill samtidigt ha en ljus färg. För att det är ett ganska mörkt rum. Så det här känns som det här kommer att bli perfekt.
promise you never deliver. How many times are the words that you say have me mixing the sweet. Nu är ett lager klart här inne. Färgen blir mycket varmare när den torkar än vad den är direkt i spannen liksom. Och direkt när man målar på den. Så det kan man ju tänka på. Men alltså, jag tycker verkligen att det blir så himla fint. Det blir sånt här jättemysigt ljus här. Och det känns typ som att rummet har blivit lite större. Men även högre. Och det ser ju lite fläckigt ut. Men jag ska låta det här torka över natten. Och sen imorgon ska jag måla ett lager till. Sen så får jag helt enkelt se imorgon om det räcker med två lager eller om jag behöver gå in med tredje. Jag tror det kommer bli bra med ett lager till. Alltså, wow. Den här färgen, den ville jag ju först ha i sovrummet. Men sen så, när vi flyttade hit så kände jag liksom nej, alltså den här färgen kommer absolut inte passa in i vårt sovrum. Vårt sovrum ska vara vitt liksom. Men sen så har jag ju velat lite så här fram och tillbaka med hallen. Jag har varit inne lite på gult och ja, men alltså jag är så nöjd att jag valde den här rosa för den är verkligen så himla fin och det passar så bra. Jag är jättenöjd. Här ligger en katt där jag är mycket synd om. Inlåst i sovrummet. Det är ett hemskt liv. Det är det. Det gick faktiskt mycket snabbare att måla än vad jag trodde. Alltså klockan har bara hunnit bli 4. Och jag tror jag börjar måla. Alltså runt listor och sånt här. Av i 2. Jag fuckar upp på några ställen. Jag råkar nudda taket med rollen. Men jag får bara gå över med vit färg sen. Nu tar jag mig ett välförtjänt glas av Pepsi Max. Jag fick även precis ett mail om att min sån här knopplist har blivit skickad. Jag köpte den på Lens och så valde jag leverans till en affär. Så nu har den blivit skickad så den borde ju komma den här veckan i alla fall. Jag ska in i förrådet och så ska jag plocka fram grejerna som jag ska ha i hallen sen så att jag bara har allting framme så jag vet vad jag har och vet vad jag behöver köpa. Jag har ju en massa tavelramar som jag ska ha. Sen har jag lite böcker jag ska ha som dekorationer. Jag har något sånt här klistermärke som jag kanske kommer använda. Massa små posters. En stor poster och amplar. Alltså vet ni vad, jag är väldigt spontan idag. Jag läste att färgen är övermålningsbar. Alltså nu har jag... Är den finne eller är det matrester? Det är nog finne. Nej men jag läste att färgen är övermålningsbar efter 2 timmar. Och det har gått 2 timmar nu så jag tänker att jag målar varandra lager. Och förhoppningsvis så täcker det. Så kan jag liksom ta bort allting imorgon. Denna gången ska jag inte ha mina byxor på mig. För alltså jag hade glömt bort hur jävla obekväma de där arbetsbyxorna är. Det går liksom inte att röra sig i dem. Nu är här 2 lager målade och både jag och Sebbe har tittat på det och vi tycker att det ser jämnt ut. Så jag ska faktiskt dra av maskeringstejpen för att det är bäst att göra det innan färgen har torkat. Åh, där gick jag i färg! Det blir ändå helt okej, det är inte helt perfekt. Här på valvet. Men ändå. Det ser ändå bra ut liksom. Om det är ett sida helt på här. Det är någon påsäkta. Borde vara på det här valvet. Alltså kolla så fint det blev. Jag är så himla nöjd. Nu behöver jag bara plocka undan all skit här. Det får faktiskt vara allt. För första videon. I den här lilla renoveringsserien. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa del av hallrenoveringen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå! Leaves are falling down, but at least they grow back. While